skulle beskriva mig själv som stressig, hypad och driven. Jag började skratta. Faktiskt, jag började skratta. Lamberis reaktion var verkligen att han kollade på skärmen, han backade, satte sig på stolen, han bara, jag tror jag ska gå till jobbet nu. Och sen pratade vi inte mer om det på hela den dagen. Vi tog inte ens upp det, vi bara såhär, okej. Jag tror vi båda behövde smälta lite. Jag mådde skit och jag hade hypermesis, alltså att man spyr från dag ett tills att man föder liksom. Jag var inlagd på sjukhus en hel del och jag var livrädd. Alltså jag var rädd över att mitt liv skulle vara över. Och jag kände väl att mitt liv var över. Men jag har ändå jättefina barn, så att jag är glad. Alltså vi accepterade inte ens det. Alltså vi accepterade inte ens att vi hade fått tre bebisar även när bebisarna hade kommit. Det var så här, aha, här ligger det tre bebisar mitt på neonatal och bara så här, vad betyder det här? Men sen så började det komma sakta men säkert. När man började förstå utmaningarna, då fattade vi att så här, shit, vi har verkligen tre bebisar hemma. Och än idag kommer det också så här, shit, vi har tre ungar som springer runt där hemma, det är helt sjukt. De skrattade också, de trodde inte på det. De var så här, nej, det är omöjligt. Alltså det är omöjligt, de trodde inte på det förrän barnen faktiskt kom. De bara, shit, det är verkligen tre barn. Vi bara, åh, jag har sagt det hela tiden. Den var ändå fin. Alltså den var fin på sitt sätt. Alltså den var ändå vacker för att jag skulle få träffa mina barn för första gången. Och den var ändå sorglig för att de behövde gå in i akutrummet på en gång och jag visste inte hur de mådde liksom. Så det var lite blandade känslor. Jag hanterar inte den. Jag har än idag inte hanterat den. Utan det var bara att köra på och bara säga, okej, vad behöver jag göra för att de ska må bättre? Så, och det, min enda tanke var att jag måste amma. För att det var det sjukhuset tyckte att jag skulle göra. Amma, för att då kan de få någonting av mig som närhet och även det man har i mjölken, jag vet inte. Så det var väl det jag gjorde. Och gav dem närhet, hud mot hud. Ja, vi förberedde deras mediciner, vi förberedde deras kläder. Vi förbereder deras mat, vi förbereder allt och det är då vi får tiden att äta själva. Så det är typ då vi gör typ allting och vi så här tvättar, ja, städar. Ja. Så vi får liksom inte säga, men gå och sov när barnen sover, det kommer aldrig hända. Shit, jag packade nog inte med mig någonting till BB för att jag visste ju att vi skulle hamna på Neo. Så jag glömde snarare saker än att jag packade med mig någonting så onödigt. Jag glömde typ bindor efter kejsarsnittet. Jag glömde liksom så här stora trosor, kejsarsnittstrosor. Man kan verkligen tycka att det är jätteskönt. Sjukhuset är det bästa. Men jag glömde alla de grejerna. Så det var snarare att jag glömde än att jag inte tog med. Alltså oron på neonatal. Vi kunde nog inte hantera den för att vi typ bara var inne i det. Vi var ju så ledsna. Vi var förtvivlade. Vi var så här, okej, men nu börjar de bli bättre, säger läkarna. Och sen säger läkarna att nej, men nu har de fallit igen. Och så höll det på sådär. Så att det var ju typ tusen olika känslor. Så man kunde inte ens hantera oron överhuvudtaget. Men vi fick ju prata med en kurator där och psykiatrin där. För att kunna försöka jobba på så att okej, vi lever i en stängd värld nu som inte man fattar existerar förrän man hamnar i den och vi får bara hantera det. Det enda fokuset var ju på så här, hur mår barnen idag, vad har de fått i sig, hur många milliliter av alltså bröstmjölk har de fått i sig via sonden, vilken medicin ska de få nu och så var det bara att köra hud mot hud. Så att alltså, man hann nog inte tänka, man gick på högvarv hela tiden. Man hann inte ens känna efter mer än att man bara grät varje dag. Det var typ det enda. Vi var ju inne på Neo mellan, ja men 6-7 veckor. Så det var ett tag. Alltså som, jag typ uppfattade föräldraskapet som en romantisk värld. En familjeliv som en romantisk värld. För det är ju det man har fått se. Och sen när jag susades in i världen så var det så här, oh shit, ingen har pratat om det här. Ingen har pratat om att jag får somlösa nätter, att jag inte hinner äta, att jag hinner inte duscha på flera dagar, jag luktar skit. Att man liksom
Att det inte bara är det här, nu ska jag gå till en mammagrupp och gå ut på promenad och ha lite mysigt med andra personer som är föräldrar. Det, nej, så är inte livet. Och jag önskar väl typ att det var det jag hade fått reda på innan, så att man var lite så här förberedd på att säga okej, men det kommer inte vara lätt att ha barn. Så det är inte så himla romantiskt som folk gärna vill visa att det är. Så det var typ det. De positiva var ju att kärleken är ju verkligen obeskrivlig. Alltså att man kan älska någon så högt mer och mer för varje dag. Och man blir chockad för varje dag. Bara så, gud, jag älskade den så mycket igår, men jag kan älska den ännu mer idag. Alltså att det bara, man kan fortsätta älska så mycket. Alltså mer än sig själv och mer än någonting annat. Och att just trillingarna har sitt band. Alltså det är det vackraste jag sett. Jag menar, de bryr sig mer om varandra än de bryr sig om mig och Lameri. Så det är liksom... Så det positivaste är nog att de har varandra. Och att man får känna den här kärleken. Jag ville bli advokat för kvinnors rättigheter. Det visste jag redan sedan jag var typ 12. Jag bara, det ska jag göra. Så studerade jag juridik och började jobba med kvinnors rättigheter, men jag har inte blivit advokat än. Och det är inte min dröm längre. Namnen gick på baserat på deras betydelse. Så vi lärde känna deras personlighet ganska snabbt på NIO, för att man har så mycket tid med barnen. Så man börjar fatta ganska så snabbt att den personen är väldigt gnällig och temperament. Och den är väldigt divig och väldigt så här. Ja, så det var, bestämma namn gick ganska så enkelt ändå. Så vi bestämde Kelian för att han var stark. Han gick igenom det mesta på NIO och mådde jättedåligt och kämpade. Alia för att hon var verkligen så här, bara man tryck på henne så här, när hon såg, då blev hon skitsur och bara så här. Så hon har namnet Alia som betyder lite så här högfärdig diva liksom. Och Litia, hon var väldigt snäll, hon sov fint, hon sa ingenting och det betyder godhjärtat. Alltså man brukar ju ofta känna sig otillräcklig som förälder, men när man har trillingar, så tre barn som är lika gamla, så är det extremt svårt att fylla deras behov. För att alla de är i samma fas hela tiden. Så om någon är i fas i tandfasen, då alla andra det också. Så om alla gråter så gråter, alltså om en gråter så gråter alla. Så att allting sker samtidigt hela tiden. Och de är ju som en flock. Så att om någon ska gå ner och riva ner saker och ting, så går alla och river ner saker och ting. Så att det inte är så här, men en leker på varsitt håll. Och att det var verkligen att man skulle amma alla tre, man skulle mata alla tre, man ska klä på alla tre. Alltså alla de här vanliga basala behoven är extremt svårt när du ska göra det tre gånger. Om jag hade vunnit 100 miljoner, det där är jättesvårt. Jag tror att jag hade donerat vissa till så här kvinnors rättigheter, så här våld i nära relation. Sen hade jag nog så här donerat typ så här till barn som är sjuka i olika forskningsgrejer. Och sen så vet jag inte, om man hade kunnat få köpa barnets hälsa så hade jag köpt barnets hälsa. Men annars så känner jag typ att jag ändå, jag mår bra av det jag har. Jag strävar inte efter någonting mer på det sättet. Jag strävar bara mer efter typ hälsa. Alltså må bra, kunna skratta och ha ett normalt familjeliv. Det är det enda jag vill ha just nu. Pengar kan inte fixa det. Så jag vill nog inte ha 100 miljoner. Gud, vi har rest på så många ställen. Men favoritplatsen var nog i Mallorca. Jag vet, det låter så här väldigt nära. Vi har ändå varit i Indien och Dubai och... Vi har Mexiko, vi har varit överallt. Och det var jättevackert så. Men Mallorca var typ... Det var där jag och Lameri träffades. Eller inte vi träffades, men vi fortsatte dejta där. Och det var där vi blev officiella och vi hade vår kärlekshistoria. Så på automatik, man vet ju, när man är kär, då är alla problem har försvunnit. Och så är man bara fokuserad på sitt kärlekskap. Man bryr sig inte om man har jobb eller man har räkningar eller man har skulder. Man bryr sig inte om det. Så jag skulle nog säga Mallorca, för det var så här, vi hade det helt awesome. Vi hade det jättebra. Fyra personer över middag hemma hos oss. Det skulle vara min lilla syster och hennes kille, Jasmin. Och sen hade det nog varit... Jag vet inte om jag hade bjudit. Ingen aning. Min syster och hennes kille, men det är bara att vi hänger med dem ganska mycket ändå. Det är bara dom. Gud vad hemskt det låter. Tänk om någon ser det här och bara såhär, varför nämnde du inte mig? Alltså jag skulle kunna sagt fyra nannies om det hade hjälpt. Det hade gjort hur mycket som helst. Så de ser att jag skulle bjuda på middag, det hade varit fyra nannies. Okej, okay. Så någon som tar hand om barnen och någon som tar hand om mig. Det hade varit guld. Jag hoppas barnen beskriver sin barn som kärleksfull framförallt. Respektfull. Och värdefull. Hur ska jag säga? Jag vill ju att de ska säga, ja men... Alltså ingenting så materiellt eller vart de har bott eller var de har vuxit upp, utan mer så att
Men då kommer jag ihåg så fina barndomsminnen när man var ute och gjorde saker. Men det här gjorde vi när vi var små, eller det här gjorde mamma jämt, eller det här sa mamma. Alltså så fina saker, för att det är det man själv vill komma ihåg. Så jag hoppas att de också kommer ihåg. Och att man ska alltid visa respekt till andra människor, oavsett vad. Ha bra värdegrunder liksom. Jag sätter mig och tar ett glas vin om jag har en fredagskväll för mig själv och kollar på en serie och inte gör ett skit. Det är vad jag gör. Ja. Och kanske duschar i typ 3 timmar, skrubbar hela kroppen, gör rent hela mig själv, tar bort alla lökiga grejer från hela året och bara njuter. Det är vad jag skulle gjort. Actimel måste jag ha i mitt kylskåp. Jag måste ha cola för att jag är beroende av cola. Helt sjukt. Jag dricker typ 1 liter om dagen. Jag vet, det är helt sinnes. Och jag behöver ha mjölk till kaffet. Och gud, jag hade olika gravidkravings. Jag hade typ, först var det typ saltad gurka. Sen var det typ vietnamesisk mat. Den här soppa med kött. Och gud vad gott det var. Sen, och det hade jag än idag. Och sen var det pizza. Jag hade lite olika cravings. Men mest var typ så här, kanske typ morötter och gurka med dipp. Och gud, jag kunde äta det dag in, dag ut. Alltså gud vad jag älskade det. Jag åt ju ganska nyttigt när jag var gravid. Jag var inte sugen på så här skitsaker, utan det var verkligen så här. Jag ska ha något nyttigt, jag behöver sallad. Jag behöver liksom, folk bara, du är knäpp. Jag sitter och käkar munka liksom. Men ja, det var typ det min kropp behövde, antar jag. Jag kan inte ens tänka. Alltså, jag är så inrutinerad i våra, alltså vi måste ju ha rutiner i och med att vi är trillingar. Så jag är inrutinerad, så jag är typ sämst på att ge tips mer än så här. Sänk dina krav, men det ser ju allihopa. Man gör det ändå inte. Jag menar, man är förälder, allt ska vara så bra. Allt ska vara så perfekt. Bara lita på dig själv och skit i vad alla andra säger. Och det är ditt barn och din relation till ditt barn. Du kan ditt barn bäst. Folk har kommit med 70 olika tips som funkade på deras barn. Men det är inte säkert att det funkar på ditt. Lyssna inte på andra skulle jag säga. Lyssna på dig själv.